Den ryker ju inte. Du kan min själ ingenting. Vad fan kan du egentligen? Du kan inte ens röka, sitter i pattar som en glut. Så. Så jag hade tänkt att du skulle bli kvarnägare i mitt ställe. Kvarnägare? Ja. Ja. Mm. Ah. Det enda du behöver göra är att skriva under ett litet papper. Det är ju ingenting. Skriva under ett litet papper? Ja. Nej. Nej, jag skriver inte under några papper. Det är jävligt farligt att skriva under papper.